Yo, e te dirsi, io torno in dos che uscire a Crossbashella. Domanda è sempre, io come vinnare, io il number one player. Real Madrid vi lo hanno imparito, ma Ronaldo fermi in plazzo. So, io come ero, io per un domo ne camassi. Ma io sono i miei tre best, io i best, difficile to nano. Ciao, le hobo, io ho Khalil. Io torno gammal, come va, nittonor. Nästa månad. Idag tror jag vi ska svetta skitmycket på. Det är sanning. Vi ska springa skitmycket, vi ska sparka skitmycket. Vi ska, jag vet inte. Men det är en sak som jag vet att vi kommer smälta som barn. Okej, vem kommer vara bästa på det här? Andra, jag tror Samuel. För att han har en bra kropp på det. Ja. Neymar. Neymar. Jag är 17. Man kan säga att jag är 20. Jag vet bara att alla är dåliga på fotboll här. Och ja, jag kommer vinna. Jag vet ju att jag är mycket mer effektivare på bollen. Jag har mer... det är liksom min kultur. Alla vet att jag är från Brasilien liksom. Ruben är skit. Han kan inte spela alltså, basket eller någonting. Alltså, han är dålig på allting. Men DRC, han är lallare. Du kan se där borta vad fan han håller på med. Det där blir ju hur lätt som helst. Men ja, vi kör. Lätt. Okej, Ruben här. 17 år gammal. Fyller snart. Mina förhoppningar på idag är att det kommer bli lätt. Jag känner att jag har en mer experience än alla här. Och alla här är lallare. Den jag tror är vassast här av alla här, om jag inte ska nämna mig då, jag är ju vassast. Men så skulle jag säga kanske Samuel, han har väl rört bollar mycket i sitt liv. Men jag tycker vi sätter igång och jag tror det här kommer bli en väldigt lätt match. Vi kommer köra crossbar challenge, let's go! Såklart, bästa spelaren börjar först. Det är crossbar challenge som sagt. Bäst utav fem. Så ja, vi ser vem som får bäst utav fem helt enkelt. Jag börjar. Den här är för Khalil. My guy. Ba! Vad är det? Här sätter vi lätt. Nu blir vi lite seriösa det här. Jag vill ge dem en chans. Eller något sånt. Så... Jag är dålig. Kolla på dig alltså. Kom igen. Jag satte typ, innan vi började filma satte jag varenda typ crossbar. Nu när jag började filma så blev jag typ lite så här kameranervös. Men det är så som det är. Nej. Håll käften du alltså. Film, kolla på Khalil alltså. Vad fan håller han på med? Du ska inte skratta ett skit alltså. Nej, jag behöver inte säga någonting. Det här är kostbar. En. Vi fick en i alla fall. Yeah, nu ska jag göra crossbar challengen. Det kommer vara fantastiskt. Den som var innan, det där var en nörd alltså. Jag kommer crossa dem alla. Det finns fans som kollar på mig. Vänta. Vad gör du för något? Crossa crossbar. Mr. Gastão ska köra ish. Det här skottet är för barnen som ser upp till fotbollen. Ganska nära då. Det här skottet är för Glara. Jag vet att du lämnade mig, men jag ska visa dig att jag kan. Okej. Du borde stå här. Det ser fett ut. Medel.
Ja. Den här kommer sätta. Det var bara andra målet bara. Det var andra målet. Va? Det var på den andra? Ja. Jag vill bara se dig le. Ska jag mål? I don't want to leave. Hela mannen! Allt det där. Skitskott. Tja, igen. Det är jag igen. Ja. Ska kolla om jag kan träffa den där skiten. Jalla, vi kör. Nej, akta, jag vill inte träffa din huvud, fan. Fan! Assalamu alaikum igen. Okej, vi ska köra en gång till. Nej, fan! Aj, aj, aj. Nu, fjärde gången. Vi kör. Nej, fan. Nej! Innan vi kör, jag vill bara säga F.U. den tjunen som bakom kameran. Tack. Nej fan, nej nej nej. Fuck. Sista gången. Sista chans. Nej fan, jag har fuckat upp det. Ruben här, vi kör direkt bara. Det här kommer bli easy. Vi kommer sätta första, alltså va? Eller tömtar, alltså allihop. Nej! Ja, det var nära i alla fall. Den här går ut till... Psyk. Vad gör på det? Det där var nacken på. Ja, ja. Denna gång så kommer jag köra med fel fot. För jag är byggd annorlunda. Jag behöver inte köra med min main foot. Jag kan köra med min fel fot. Nej, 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 nej. What the fuck, alltså. Alla på planen kollar på mig just nu. Ingen kan. Oh, det hade varit snyggt. Shit. Sista. No look. Först en till två. Sudden death bara, alltså såhär... Right. Final mellan mig och Samuel. Först en till två. Först en till två, vi kommer bara gå så här bam bam bam. Okej, okay, Samuel börjar, let's go. Som Ruben tyckte att det var fascinerande med att köra vänstra foten, så ska jag bara visa hur lätt det är egentligen. Så, ja. Oj. Jag har inte kört vänstra på ett tag nu, så... Let's go. Ass. Ba. Yep. Nej. Oh fuck. Nej, vi kör alltså. Sudden death. Så sätter jag den här nu, då vinner jag. Ja. Nej, vänta. Du sätter inte den om du vinner. Nej, du vinner inte om du sätter den. Jo. Om du sätter den och jag missar, då vinner du. Nej, för du börjar. Nej. Du börjar. Nej, det är inte så. Ja, men det är inte så det funkar. Är du dum i huvudet? Vi kan fråga dem där också om hur det funkar. Funkar det? Kolla, det spelar ingen roll vem som börjar. Om den ena sätter till slut. Men för då har ju då får den andra. Tries. Nej, den andra får en chans. Nej, för då har om den sätter, lyssna. Om den sätter, då fortsätter man. Det är så det. What the fuck? Nej. Alla, mammas död, alla gör det. Fuck alltså. Sämst eller? Så nära. Jo. Filma det. Det där var ganska ass om jag ska vara ärlig, men... Ah, ja, jag ska visa hur det är gjort. Ah, sista gången jag är med i video. Mammas död. Samuel tog L, men det här blev en kort video och hoppas att ni gillar den. Det blev väldigt kort. Ni får se alla bra, så ses vi i nästa video. Tja, tja, tja. Vill du introducera dig själv? Ja, men det är bra. Ja. Ja. Ni kan ju säga hej då till videon.